och det började med jag och Anton. Vi var vanliga vänner. Vi hade kul i skolan. Vi var utanför skolan. Kluggade. Allt var bra. Men sen kom den där jäkla David in i bilen. Har du sett en ny trakt på en lång del? Ja, det är den. Ja, precis. Det finns ju rött, svart och vit. Grön. Ja. Vad lurer du på? Tjena. Tjena. Du ser så jävla nervös att jag är lite ner. Ja, just det. Just det. Men det kommer bli så jävla mycket folk så att ja, det är fullt. Vill du med? På festa? Ja, jättegärna. Ska jag med något? Nej, ja. Jag har satt det räcker och blir rörelig. Killen, du. Rickard. Ska du med på fest även? Ja, visst. Jag förstår inte vad som hände, men på något sätt så förändrades Anton. Han följde hellre med David än med mig. Och det kanske jag förstår nu. Han var ju lite roligare och tuffare typ, men jag var lite töntig typ. Men ett svek är ändå ett svek. Trakasserierna bara värre och värre. Det blev hårdare och hårdare och till slut så fick jag nog. Rickard! Ja, tjena! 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 Det är ju fest helgen. Ja, det är det. Skulle jag. Men det är ganska stor liten. Jag tänkte toppen mest. Och så är det, vad är det med henne? Nej, det är klart. Det är som att med den nu. Exakt. Hörrni grabbar, jag måste fixa en grej. Vi ses. Tja, jag kommer snart. Är det du säger? Vadå, det är mycket. Jag skulle våga säga ifrån David.
Ja, han ligger där borta. Helvete. Helvete. Jag förstår väl att jag förtjänar det här straffet efter allt jag gjort, men jag kunde ha slutat mycket tidigare. Någon kunde ha hjälpt mig!